Det är partydags i Wild Valbo utanför Gävle. Det är Valbo veterantraktorklubb som ska ha traditionell vinterträff. Först kommer den militära terrängbil 30. En fyrhjulsdriven MAN 325A. Detta är en tysk Acker-diesel. Men vad skymtar vi här då? Visst är det en gul bisonjätte med spetsplog? Buster, David Brown, Boxer, 36a. Raden av partyglada traktorer vill aldrig ta slut. Detta är Rolf Livs bandare Track Marshall. Det är en 60-talare med fyrcylindrig Perkins Rova. Nu har klubbens boss, Mikael Linander, fått upp ångan i sin BM35 med ösa halvband. Detta var en mästare i skogen på sin tid. Mikael har försett halvbandet med hydraulcylindrar. Det är bra att kunna trycka ner banden extra om det är besvärligt i surhålen. Bärgare hitåt, var har vi boxerbärgaren? Gracias.
vilken intercooler att köra dyvatten genom kylaren är det inte många som har provat på. Här testar Tobbe Olsson. Man sätter ett block här också. Ja, det blir för högt. Ja, visst. Drar du 4 fot här eller? Ajaj, time out. Styrstaget kröktes så bussen är borta från resten av snöpartiet. Nu har hämtat en Scania, terrängbil 30 med vinsch, så får vi se vad det blir. Och här kommer det en, jag vet inte, med boxen här, om han tänker prova också kanske. Brukar ni köra fast här? Ja, det är väl det som är tjusningen. Fast i år är det väl lite extremt, men annars är det bra. Hur många är ni i klubben? Dagsläget är vi ungefär 220 medlemmar. Och det är väl i Mellansverige här, till och med på Gotland och Öland. Och runt 1000 maskiner, olika sorter. Det vart ju bra väder sån här, som att det vart för mjukt här, men annars är det bra. Så nu ska vi grilla korv och äta lite kålbullar. Och så har vi 1000 kör vi på Scania också här. Ja, det var lägga under fanns. Det blir på drata in i helvete.
Mikael vägrar att ge upp. Alla trick är tillåtna. Saknas diffspärr och styrbromsar kan man ju alltid låsa fast ena hjulet med kätting. Dags att tanka. Korv och kolbullar smakar gott i pausen. Med kedjor på Scanien är den redo att vincha upp till partysugna maskinerna. BN35an åker upp ur hålet men kör fast igen och nu blir det bandkrängning till råga på allt. Trackmarschallen åker upp i en svallvåg av is och sörja. Som grand final får bandaren också bandkrängning. Nu har klockan blivit 9:30 på kvällen. Och nu gör killarna upp. Resten får de fixa till imorgon. Och det tar hela dagen. Vilket råparty i Valbo.